Ja, så igår då kom jag till, då lämnade jag ju Rotorua, tog mig till Lake Taupo. Checkade in där på ett OK-ställe typ. Ja, OK. Och idag gick jag upp 20:06 för att jag skulle göra en, vad fan heter det? Tuiranga. Alla jävla namn. Tuiranga Crossing. Vilket då är en 20 km lång vandringsled. Som går ända upp till en vulkan. På 2200 meter upp. Lite nice. Så nu är jag här. Och där är den där. Så där, när jag kommer halvvägs på... vandringen. Nej, jag tror en tredjedel typ. Men jag tror vi är 21 och 6 upp kanske, vad vet jag. Jag bara chansar. Men det fanns en sidetrack. Och det är då när man bestiger det här berget. Det stod 2-3 timmar. Approximately. Så vi får satsa på det. Och, ja. Worst case så får jag väl vända när jag är halvvägs. Nej, det ska jag inte göra. Nu köttar vi. Det är en rätt så schysst utsikt alltså. Jag är snart uppe. Jag tror jag kan bli en timme och 20 minuter kanske. Det är nog bara... Det är kanske bara 100-200 meter kvar. Åh. Det är helt slut. Ja, och sen har vi 1,5 mil tillbaka. Jag ser långt, långt där borta. Så det är Lake Taupo. Nu köttar vi. Nu är jag här uppe. Nordöns högsta punkt. 2283 meter tror jag. Det tog mig väl en halvtimme att komma upp hit. Ja, jag glömde säga det. Det kanske jag sa. Men det är en... Det är faktiskt en... Där nere. Den är klar. Ja, den är klar. Det är jättemycket att se. Otrolig utsikt där. Först där nere har vi någon liten skitsjö. Sen har vi... Alltså, eller någon liten skitsjö. Krater. Fylld med vatten. Där borta har vi en blå zoomande lite. Där. Den ska till nog jättefint. Så den ska kila till snart. Blir ett helvete att ta sig ner bara. Jag har fått lite bra tips. Men alla andra är lite mer prepared. Än vad jag är med riktiga. Då är det. Gasar vi. Nu går vi ner. Ja, äntligen nere. Det tog inte så lång tid att ta sig ner. Det tog ungefär en och en halv timme någonting att ta sig upp. Så det är en halvtimme och 40 minuter. Och vi bara slida och glida. Och vi bara bara... Och massa grejer uppe fast. Pasta med tonfisk och nu börjar de kicka in. Jag bara skuttar ner. Så laddad alltså. Ja. De sa ju det på bussen att solen är så jävla stark här.
så att du bränner dig på 6 minuter. Man måste smörja på sig med solkräm varje timme typ. Det skiter jag i. Beach 2010, nu kommer vi. 11,3 kilometer kvar. Har du sett att det tar 3,5 timme? Det är ungefär nästan exakt vad jag har på mig för att hinna med bussen eller för att gå hem. Ja. Och där har vi det big ass vulkano. Ja, har du. Nu går vi hitåt. Jag ska kolla här, det är en galen jävla mineralsjö. Där har vi, det finns 3 små och en grande. Kika läget. Alltså de här små mineralsjöarna, de luktar exakt som Rotorua med sin äckliga äggbakisbajslukt. Dunder nice. Inte, men det. Nu ska vi röra lite dit bort. Här är bara big ass field. Yeah.